Så kommer för andra gången ikväll kommer Flemming Jensen till vinnarcirkeln och nu har han vunnit med Ini Mini Mini Mo. Grattis! Ja, tack så det. Vad härligt när hon tar i sig där på upploppet. Ja, när hon fungerar sån här och man märker att hon liksom slappnar av och så när hon kommer in på upploppet så tar hon i grejerna igen. Så det är en riktigt fin känsla. Ja, ytterligare en häst med en härlig segerprocent. Ja, en fantastisk häst. Det var inga problem under loppet? Nej, jag hade egentligen förväntat att hon skulle vara lite snabbare ute, men det var hon ju inte, och jag kunde så komma in och få innerbanen i första kurva. Det var ju klart, det var kun ett spörsmål om tid innan jag skulle ut i och se utvändigt, och det kom jag att göra i två spår, och det kändes nog fint. Och en fin seger. Absolut. Grattis till andra segern ikväll. Ja, tack. Säger vi till Flemming Jensen. Ini Mini Mini Mo heter segerhästen.